Ivanovic kan byta kant. Se Gustafsson långt där borta. Det är en lysande passning. Titta på Gustafssons friläge. Det är 1-0 för Örebro. Gustafsson gör mål igen. Han är glödhet. Men kolla på passningen från Astrid Tadarevic. Det är femstjärnigt. Tadarevic med passningen och Gustafsson med målet. Titta på den här passningen från Astrid Tadarevic. Gustafsson, en fin mottagning. Kan sen enkelt rulla in 1-0 för Örebro. Minori helt bortspelad. Darvic har levererat flera sådana. Jonathan Ring. Bollen till Papadjouf. Försökte få ner den här till Antonsson. Och det är kvitterat. Marcus Antonsson levererar igen. Ja, Kalmar FF har en målskytt av rang. Han heter Marcus Antonsson. Fjärde för säsongen. Gjorde 12 fullträffar i fjol. Rasmus Elm som bygger upp det här för Kalmar. Jonathan Ringsen med passningen. Och så är det ju riktigt vaket som en måltjuv hugger han där inne. Marcus Antonsson. Bollen studsar lite fram och tillbaka mellan ett par Örebro-spelare. Antonsson. Ismail. Bort mot Tobias Eriksson som krokar ihop med Sebastian Ring. Hemmapubliken gillar inte. Vi ser det här igen. Ja, Sebastian Ring som springer omkull Tobias Eriksson. Peter Svärd vill ha straff. Hemmapubliken också. En visselorkan här på Guldfågeln Arena mot domaren Strömbergsson. Han springer ut för att rådgöra med den assisterande domaren. Han har tydligt att Peter Svärd har sagt någonting. Peter Svärd sagt någonting till en assisterande domaren här. Han blir helt enkelt avvisad. Får sitt utbrott, sin frustration här i samband med straffsituationen. Ja, vi ser det här igen. Tobias Eriksson gör sig redo för bollen. Ja, han blir ju omkullsprungen av Ring som borde ha koll på att Eriksson står där. Man kan förstå Kalmarspelarnas frustration. Mike Sema fyller på. Ajdarevic får han utrymme för sin vänsterfot. Ajdarevic vrider och vänder på Kalmarförsvaret. Det är Minori. Mike Sema! Pangar in 2-1 för Örebro. Mike Sema med sitt tredje mål den här allsvenska säsongen. Och återigen så är det Astrid Ajdarevic i förarbetet. Mike Sema som blev tvåmålsskytt i matchen mot IFK Göteborg. Här kommer mål nummer 3 för Örebro-spelaren. Här ser vi hur Ajdarevic sökte Gustafsson, så det är Minori med en olycklig rensning som hamnar perfekt för Mike Sema. Som är effektiv här när han får möjligheten från nära håll. Sema. Jonathan Ring då för Kalmar in mot Antonsson. Tillbaka till Jonathan Ring. Här finns ju Papadjouf och det är kvitterat. Det tog bara en minut för Kalmar att kvittera. Papadjouf också med sitt tredje mål den här allsvenska säsongen. Och det är strålande förarbete den här gången av Jonathan Ring på vänsterkanten. Titta här.
Jonathan Ring. En perfekt slagen boll som går bakom brorsan Sebastian Ring. Och pappa Juff kan förlänga den i mål. En möjlighet för Kalmar. Romario. Går ut på Antonsson. Som skickar i väder en skott! Vilket mål av Marcus Antonsson! Och Kalmar har vänt till 3-2! Ah, han är glödhet, Marcus Antonsson. Redan 5 allsvenska mål den här säsongen. Och det här är ett klassmål av Kalmars forward. Romario med passningen. Och sen så skicklig på att skaffa sig det där utrymmet. Han vänder bort Almebäck. Och så överraskar han också Rinne med det där skottet. I den första stolpen. Henrik Rydström kan jubla.